Hejsan! Jag skulle bara göra en kvick liten video på det här. FIFA 16 finns! Deluxe edition. Vi fick det billigt. Vi fick det för typ 600 spänn billigare. För kassakören gjorde ett fel när han skulle trycka ut det. Han skulle trycka 679. Fast han glömde sexan, så det blev bara 79. Så vi betalade skit lite. Så nu, ja, vi fick det skitbilligt. Men! Då finns det då nya footdraft. Så jag vill visa er min första footdraft. Okej, detta är min första footdraft. Bonnie, två legender at front. Och de har båda 90 pace. Det är ganska sick. Och Bonnie där. Özil. Ja, han kommer inte ihåg vad han heter. Eriksson. Walker. Eller, vad heter han? Nej, jag kommer inte ihåg. Heller Waller eller någonting. Jag vet inte. Jones. Aspinaqueta. Och Valdes, den nya målvakten. Och om vi kollar på benchen. Det kan vi ska bara trycka. Och då kan vi se. Förlåt om inte alls vilka lägen här. Okej. Okay. Kiku Casilla, Montoya, Caprell, någon random guldspelare, Parejo, Johan Mata, Pedro. Jag fick Messi två gånger detta. Jag fick han i lagkapten och i högerytor. Jag var tvungen att använda en legend för de linkar upp med andra, så det är sick. Inform Mayor, för det fanns... Jag går för BPL-team som ni ser. Men när jag valde den sidan där med jag var i så fanns det ingen BPL, så det fanns ingen mening med det. Så jag kunde bara lika bra gå med lite Bundesliga där. Gradel, och det är därför de två spelarna som finns, så de kan linka om vi byter in han. Ja, och sista show. Så ja, det var min första foot draft. Låt mig höra i kommentarerna om ni har FIFA 16 och vilken var er första foot draft. Så! Ha det så roligt med FIFA 16 nu. Jag kommer ha det, för jag kommer göra pack openings. Så vi ses till dess. Bye!